vi börja med en liten påse? Ja, det kan vi väl. Jag ska komma upp på den. Ja, men alltså när man bekvämar, när man gör det att ta sig upp. Yngwies bar snacks. Så det är så här bar snacks. När man inte går bara. Ja. Okej. Okay. Du får visa vad han har. Okej. Amerikansk. Det är corn snacks och det är majs, cheesy habanero. Så det är ost och habanero. Jag tror habanero är ost. Okej. Okay. Okej. Okay. Det luktar rätt gott. Jag vet illa. När man rodde på den. Jävligt. När jag tittade på nätet så tyckte jag att det skulle vara som en stor chipspåse. Okej, ett. Ja, vi kanske. Ja. Sådär som ett. Okej, tre, två, ett. Helt okej. Ska vi sätta en skala på dem, eller? 1-5 eller 1-10? 1-5. 1-5. 4. 4. Ja, jag tror också att det är 4. De är inte värre än linchips. Nej, det är majs. Ja, och jag gillar majs. Men de smakar inte bara majs. Och den här... Vad var det? Det var habanero. Aldrig smakat det. Men det är helt grejt. Jag tror att den ska vara starkare än chili. Så chilipeppar, eller vad menar du? Sån här chili. Röd chili. Jag har inte prövat din chili. Så jag kan inte jämföra, men... Ja, jag kan sitta och äta den här. Det är ett vanligt snacks för mig. Men vi ska ta nästa app så jag kan lägga den i sidan. Ska jag ta nästa här också? Oh my gosh. Vad fan är det? Norskt. Festbrus. Det är druva och äpple. Alltså... Så det är någon norsk festbrus. Jag tror det är som champis. Fast det är apelsin i druva. Det luktar lite. Det luktar som champis. Ja, det kommer den. Det luktar lite... Ja, vi tar lite sen. Jo, så tar vi den. För nästa ska vara... Vad ska dyka? Jag har en sista och då ska det vara dyka. Okej, ska vi gissa på handfist typ? Jag tror det smakar handfist. Okej. Okay. Handfist. Fast ändå... En svagare variant av handfist. Ja. Inte lika stark. Jag gillar det. Jag gillar allt med det. För en skala 1-5? Ja, alltså det är typ som kompis och 4. Det är inte min favorittryck, men... Jag får en 2 av mig. Varför då? Det kändes mycket svagare än kompis. Det var inte så mycket smak i det. Nej, men... Det var inte så bubblig. Lite bubblig. Lagom. Chili chips. Hot and crisp. Det är ett märke som heter Chili Claws. På Partykungen så fanns det en som heter Wind Force 4 tror jag var. Och det här är Wind Force 8. Så 4 är lägre och 8 är starkare? Det här är den starkaste. Starkaste? Ja, som fanns av Chili Claws. Wind Force, då menar de vindstyrkan från kylen när den kommer ut ur munnen. Luktar som vanliga chips. Luktar som vanliga chips. Vad är det på gång? För smaken... Styrkan kommer ju efteråt. Ja. För
På en skala 1-5, vad skulle du ge? 5. Vad skulle du ge 4? Det var inte så starkt. Det fanns en som heter Windforce 4. Ja, men alltså jag ger den 5 för att jag tycker det är lagom starkt. Det bränner till så man kan äta flera, men ja. Det bränner till men inte så farligt. Ja, men alltså det är så att du kan äta flera utan att du dör efter ett chips. Nästa. Ghost pepper. Popcorn. Jag ska ta en som är riktigt gul. En som är riktigt gul? Okay. Jag ska ta lite festbrus. Äkta festbrus? Ja, det är festbrus. Okej. Okay. Okay. 3, 2, 1. Det känns som att jag har ett hål i tungan, eller att det bränns ett hål, eller en cirkel i munnen. A burning ring on fire. Men det har inte jag spontant blivit uppfångad i eld. Nästan. Nästan. Det står spontant själva antändningen. Var den tändare? Ska du börja? Premium microwave popcorn. Ja, nu brände några. Det är inte så farligt. På den här skala, nu har jag några lite brända också. Ja, och sen har jag ätit några stycken nu. Jag tror inte jag ska äta mer. På den här skala 1-5, vad skulle du ge? Popcorn. Ghost pepper. Jag skulle ge mig en 3. Kanske en 2. För att de var för starka eller för... Jag tror att de var för starka. Alltså när man äter igen, som jag nu, då blir det att det blir för starkt. Jag ger dem 5 av 5. Inte för att de var så värst goda, men för att de var... starka. Starka. Jag ger dem 5 i styrka, men 3 eller 2 då i... Jag får en 1 i smak. Okej. Okay. Nummer 1, nummer 2. Okej. Nummer 3 och nummer 4. Så den här kommer sist, popcornen kommer sist. Drickan kommer näst. Så du tycker chili klas var godast? Ja. Sen Yngwies bar snacks. Ja. Majschipsen. Och popcornen var sämst. Ja, och drickan kommer emellan. Majschipsen och popcorn. Jag tyckte de här var godast. De smakar goda, de var så starka, men de var goda. Ja. Sen de här skulle jag kunna helt klart äta flera. Ghost pepper popcornen skulle jag nog inte köpa igen, men om man ska bjuda någon som man inte tycker om, så absolut. Någon annan kan inte sluta äta. Men... Ja. Men det är typ ett glas mjölk eller något. Har du ett glas mjölk? Jag känner att det kan behöva. De hjälptes inte att kyla. Jag känner att tungan håller på att typ försvinna. Vad ska vi testa nästa gång? Vi får ju inte ha mer roligt att testa. Kanske mindre dödligt. Jag vill inte gå på popcorn då. Nej. Inte på bra då. Inte rekommendera. Din inneboende krafsar. Det är mysigt om man sitter och äter snacks och katten går på kattor. See you later, alligator.